bakom väggen. Hoppa inte över muren. Den är köpt. Hon är... Ja, den är köpt. En skit är köpt. Tokar understöd Sonic, det är skit på hörnet där vi är. Ligger ni buskarna rakt norr? Nej, jag har inte tagit. Kasta lugn. Jag kommer spana på Abbe för jag är bakom muren. Ni lär ju aldrig komma åt mig. Plocka upp här snart. Ja, tack. Tack pappa. Han är på mig. Ja, han är död. Jag plockar upp dig Sonic. Tar du Sonic, tar jag andra. Is this sweet? Yes. Tony. Jag kommer försöka flanka lite mer höger och försöka komma bakom dem. Kontakt, de kommer att höra. Tre stycken inne vid hubben. Någon sekunder på rally. Blocka hub, prioritet radio. Regnar och lovbrag. Vad säger du? Move marker. Go. Bra, uppsitt. Hatten, toker och average person, uppsittning i M-rappen. Akta, med huvudbyggnaden och C4 ligger, akta. Lyssna nu. Gå inte in, gå ut från byggnaden. C4 ligger. Hatten, Toker, Felix och Average Person, uppsittning i Lodgin, framrygg med Moomaker, högsta högt. Taget. M-rappen alltså. Jonsson, du blockar upp. Jonsson blockar upp Sonic och SL. Average. Radio är fortfarande uppe. Status. Nej, Average, jup, kom igen nu. Sonic, jup. Average, in i M-rapp. Håll käften med radion. Ska jag köra med? Nu är ni lista och lyssna på vad som händer. Bra, radion är nere, det är det enda som betyder någonting.
in på Bridgeview Apartments allihopa. Vi har fått andra direktiv. Du är i hovet. Sorry, 50%. Jajamän. Det är ingenting som ingenjör kan fixa kanske. Nej, jag tror man måste reparera den här i gas. Vi kan få login med oss. Pang pang. Parkera marken, parkera på marken. Gör avsittning och gå in och kriga där inne. Om ni chillar lite så får ni heals. Ja, upp till väggen här. Ska jag vänta? Tack så mycket. Vi kollar. Tryck tillsammans då. Upp och rensa, upp och rensa, upp och rensa, upp och rensa. Kom igen nu, kom igen nu, kom igen nu. Först och slapp. Han är ut. Kom igen. Medic. Jag hela. Kom igen, mer gubbar. Pusha nu, hela. Kom igen nu, gubbar. Kom igen. En till här uppe. Vänster! Sorry. Vänster här! Han är död. Plockar upp er. Jag är bra vårdning. Är klar. Ja, jag är här satan. Bara jobba vidare. Flytta mig. Ja, då går jag ut. Jag gillar dig. Du står still. Är det någon som har kollat här? Ja, ja check. Klart. Check. Ja, kolla, kolla. Ja. Har inte kollat höger upp. Fortsätter vi upp. Fortsätter upp. Nej, det är på grund av det. Okej, det går inte. Bra, då har vi den. Bra jobbat. Vi behöver medic. Medic kommer. Ja, jobbat. Kappar tillbaka. Vi har kontakt norr om gubbar. Andra på sidan fältet. Norr taget. Kontakt norr ut. Kontakt norr ut. Tack, tack. Gå förbi. Tack Merrick. Ja. In slave. Northwest. Räcket i vägen. Såklart. We're taking this objective. West. De
är sydöst om lägenhetshuset vi är i, Toker. Sydöst. Det är jag, tror jag. Ja, sydöst. De pushar lägenhetshuset. Jag ligger död här utanför. Känns som att de har södra huset också. Du fick han. Här nere igen, fan. Oh! Oh! De börjar markera jävligt mycket när MSC så passar dig. Jag vet inte vad han är. Ah! Han är död, han är död. Passar det, Linus. Markeringarna är någorlunda korrekt. Ja, de har inbrytningspunkt sydväst. Kom. Jag dör. Känns som att vi spånar dem, va? Ja. Alla som är döda ger upp, spanar fobben norr om apartments och sen springer ASA fucking P till Old Hospital där nu. Taget. Ska vi göra och spanar vi? Ja, ni ska in innanför kapp och ingenting annat. Eller innanför kapp och kapp och tillbaka. Byggnaden, det finns två utgångar ute i byggnaden, det finns en norrut också. Ja, boys, jag måste dra. GG och allt det där, snyggt jobbat. Ha det gött. Ha det gött. Hela tiden. Och sen slåss vi om objektiven och inte en side-objekt. Säger jag gå på side-objekt så gör vi det. Annars då skit vi det. Ställer du kommer en så är det samma sak. Då är det bara omvänd. Säger du gör det här då är det resan gäller. Ja, jag vet. Fientlig syd öst. Döda. Hur många kommer? En. Bakom bilen. Eva, behöver ni reparera eller har ni inte sovit? Han är precis bakom bilen. Är det vi pratar om? Kan inte sätta rally. Kan inte sätta rally.
i den här staden. Nu spelar vi tillsammans. Huvudbyggnad som vi samlas vid är den gula byggnaden jag befinner mig i nu. I övrigt 360 grader försvar runt den här gula byggnaden. Låt inte fienden få komma nära in på oss. Men stick inte heller iväg och gör någonting dumt. Okej, ta syd, sydväst. Kontakt rakt väst nere. Han var inne i huset på andra våningen. Ser fientlig stridsvagn öst. Gruffer, kan du ge mig fireteam så kan jag märka stridsvagnen. Jag har bara en rally respawn på. Kommer det en stor jävla tankjävel så försöker vi inte slåss mot den. Tanken är markerad och han står bara där med sitt torn. Ja, så vi springer inte dit. Vems rök var det borta vid medic? Sonic. Det är inte min rök. Ja, då är vi fientlig rök sydväst, väst. Jajamän. Här skogas ju eld från sydväst, alltså precis. Sydväst, godhus. Sydväst. Stridsvagnen rör sig, han rör sig mot oss. Taget. Ragnar. Demarkering, observation mark. En member till mig. Taget. Stridsvagnen verkar vara träffat. Jag får det. Innan drar mot väst nu, drar mot väst. Nordväst, jag kan lägga ner. Jag kan sätta radio, jag kan inte sätta radio här. Jag kan inte sätta radio. Jag kan inte sätta radio, är det för nära den andra radio. Fy öst. Öst uppfattat. Det är flertalet skit honom. Nej, en är så. En stack. Ja, jag har sett ett flertal som såg. Ja, jag såg också en grupp där. Så. Jag är nere. Det
vad gör vi nu? Jag vill att vi försöker nå oss dit. Jag vill att vi försöker ta oss dit över floden. Kör inte över bron. Kör norrut, men ni kan bara korsa vattnet. Följ moonbakersklicket rakt på. Tokar, jag får passa på. Jag bet av till dig tidigare, det var inte meningen. Jag ber om ursäkt. Vad gjorde du, svarade? Jag bet av till dig tidigare, jag bara höll käften tror jag. Det var inte meningen. Okej, okay, det är lugnt. Helvete svenska. Sjukhuset så de inte bara kan sitta i fönstret. Kamrater, jag är i behov av stöd. Jag behöver en fältskärare. Han hela sig just nu. Hub finns. Fortsätt säkra. De har inte gett upp de som ligger ännu, så fortsätt säkra. Hjälp mig, kamrat. Ja, jag plockar upp dig. Kolla alla jävla rummen. Det är ett tillstånd. Oh, tack så mycket. Jag vill att alla kommer in i kapp.
Tack. Bra, håll dig innanför kapp nu. Bra jobbat, Linus. När vi har kappat, står 360 grader försvar. Jag sätter en ammo creep i Old Hospital norra. Tackar. Thank you. Se till att det är mycket bättre. Finns ammo här. Spade. Spade. Friendly, travel coming in, yeah. God, that is terrible. Yeah. It's horrific, isn't it? Switch on the observation mark and smoke lapses. And the command that I was for. Is it a PTR? Maybe, yeah. What is it there? I have a rocket on me. Yeah,
call you just now. Dude. Yes, I'm giving up. I need a request on marker. From someone. Got a marker on that. Oh, it's cost by anything. Är det någon som har ögon söderut? Jag ser att vi inte riktigt någon släckning där som är svårt. Nej, inte jag. Ni som är på södra sidan, kan ni kika lite åt södra hållet kanske? Jag har fattat. Ja, det är ni efter att ha. Repetera. 1582, det är 5,3. Tanken fortfarande trackad. Stridsvagn ner. Infanteri vid stridsvagnen. Smaka norra sidan, de där kommer där. Kör ner. Jag har dig, jag har dig. Vänt, jag har dig. Bara fuck up, ska jag komma. Tack. Du var välkommen, varsågod min svenska vän. Ja, jag tackar så jättelyst. Jag är inte svensk. Hallå? Men du förstår ändå. Ja, danska. Jag förstår 80-10% om vi pratar långsamt. Ögon söderut, ögon söderut. Jag vill ha ögon söder och österut. Framförallt ögon söder, öst och norr. Skit i väst helt och hållet. Tjena medic. Tackar. Inga problem. Det var alltså en fientlig lodge som åkte där nere. Jajamän. Ni får tid över boys, så tycker ni slänger en öga på scoreboarden, kolla på våra poäng och sen ger ni er själva en klapp på axeln. Tack. Jag kollar på. Let me heal you up. Be advised, objective is being secure. Tackar. Jag pickar upp vår transport truck. Jag är beredd att inflytning.
objective. Infanteri öster 0-100 från Makalkin. Bakom bensinmacken 300 meter. Taget. Fientligt infanteri söderut 200 meter. Rör sig dock i östlig riktning. Jag rör er söderut. Ser du? Ger upp sitt nio långt. Sluta göra uppsittning i logic. De har fått komplikationer på Bridgeview. Jag kör in den här slingen. Vi rör oss så fort Bridgeview är kantig. Vart är fan? Bra jobb. Good job again. Man tackar. Avaj och vilka...